Här är lilla här. Lastad och klar. Så det ska på plats. Allting är på plats. Vi är lite sena, men vi hade god marginal. Vi ses sen här. Hej då! Här är framridningen till V5-man och ni ser att vi travar. Och jag måste säga att på framridningen, alltså, han var så spänd och han var stel. Och alltså, ja, jag red inte bra. Alltså, jag red liksom alldeles för mesigt. Nej, det blev inte alls bra, vilket poängen visar sig in i V5-man också. Så att, jag vill bara säga det innan. Här har vi då tölten i V5-man och alltså, som jag sa på framredningen, han kändes väldigt loj och liksom lite inte så samarbetsvillig och är redan så bra. Så att han är ju rätt så, ja, kommentarerna blev poängen 4-4 på framdel mot pass. Tack, hoppas jag. Och 3-5, vilket jag tycker är jättepinsamt, men det visar väl lite också hur det låg till då. Då är det dags för trav. Och traven är ju den gångarten som jag är mest osäker på när vi är på tävling. Och med tanke på att han inte hade travat typ någonting alls på de senaste veckorna innan detta. Så är jag jättenöjd att han tog traven och han höll traven. Det är jag jättenöjd med. Poängen blev 5. 4-5 osäker fyrtaktig och 5 fyrtaktig. Så det är ju helt okej poäng med tanke på var vi var. Så då är det dags för galopp. Och galopp är den gångarten som jag tycker han har utvecklat mest. Vi fick 5-5, 5 OK-takt och tempo och 5. Så det är ju helt okej poäng. Jag tycker att man ser lite att han är 5 gånger. Men jag tycker att hans bakben har börjat bli mycket mer galopp och inte spring. Så jag är nöjd. Den stora frågan i livet just nu är täcke. Eller inte täcke, alltså flygtäcke. Och vi har just sett den största bromsen i världshistorien. Och då blev det täcke. Det är ganska varmt, men förhoppningsvis så blir han inte svamp. Vad är det kladd? Men han gillar det. Nej. Han är kladdig. Jag ser ingenting, så jag hoppas jag filmar någonting. Åh, lilla häv. Enjoying life. Utan bromsar, men kanske varm. Vi vet inte. Hur känns det? Ja, det har ju varit bättre, men för så som han kändes. Så, poäng efter som han kändes. Så blev det. 3,5 i tölt var ju pinsamt. Men han kändes stel och spänd, så det blev ju poäng efter det. Men han gjorde vad han skulle, och han travade i alla fall. Nu laddar vi om. Ja, vi laddas ur. Nu laddar vi om. Ja. Ser ni vilken positiv inställning hon har? Man får ju leta efter mer positiv människa här alltså. Finns nog inte på hela stället. Jag är trött. Vi ska byta om. Ja. För vi ska rida. Vi har precis ätit lunch. Jag sa precis att Lins vloggar börjar bli tråkiga. Tävlingsvloggarna, det händer ju bara samma sak. Konstruktiv kritik. Det gillar vi. Och vi måste göra det, för sen när vi är i tältet. I tältet händer. Då, det där händer. Det där händer. Ja. Va? Brookback Mountain. Jag har inte sett den. Oj, mina vita ribbyxor. Nej, det syns ingenting. Det är mot ljus. Vänta. Det är fix. Det är fix. Så, nu. Yay! I'm skipping. Vad sa du? Vad mår du? Sa du att jag var sick, fan? Va? Sa du att jag var dum? Du sa att jag var tjock. Nej. Jag hörde inte vad du sa. Så. Du sa, Ja, men jag lyssnar ju inte. Jag bara höll med. Du lyssnade inte. Vi kan göra en transporttour. Här har vi transport. Här har vi då transporten. Här är lite skit och här är lite mer skit och där är ännu mer skit. Vad ska vi göra nu? Berätta. Hämta Habbe. Vi ska strida till fyran. Vi skulle ta det seriöst nu. Men jag var så här, det var min seriösa sida. Kolla, blev det inte lite coolt där ändå? Mycket coolt. Ja. Nu går vi. Tänk så här, om jag hade haft en GoPro på huvudet. Ja. Och så här sett min dag med dig. Okej, 24 timmar. Här är år och laddar. Jo, men alltså så. De vill ju veta vad som händer, inte att vi står och hoppar runt i transporter som två kaniner.
Här, vi gör så här. Oj då. Alltså, vi kan ju... Halle, är redo? Titta på min bränna istället. Men vi vill inte kolla på din bränna. Den som intresserar sig för Linus bränna, kan inte ni ta och kommentera, för jag vill veta vad ni är för människor. Då är det dags för T4 och detta är valfri tempo tölt. Och här hade vi blivit lite arga på honom och bara så här, nu får du banne mig tryckas ihop. Så för att han ska liksom, han får inte bli så där lång och loj. Utan här satt vi ihop honom. Vi ska lägga in ett klipp sen så ni kan få jämföra de olika. Ja, det var mycket, mycket bättre. Han fick 5, 4, 5 och 4, 5. Så det var i alla fall lite bättre än innan. Så jag är nöjd. Då är det dags för kort tempotölt. Och jag tycker han lyssnade jättefint när jag tog ihop honom. Och ni ser här att han är så mycket mer ihop i kroppen. Och han har hittat formen mycket bättre. Vi fick 5, 4 och 4, 5. Så att domarna tycker det är lite olika. Vi måste definitivt träna upp vårt tölt. För att vi har ju legat på 5, 5, 6 ibland. Så dags att träna tölt. Men jag är nöjd med hans korta tempo. Då har vi vänt varv och ska släppa. Och här har jag släppt och han gör det liksom bra. Han gör det han ska. Vi fick 5, 4, 5 och 4 på släppet. Här ser ni fuxen som kommer bredvid. Jag hörde den och jag bara nej, alltså han kommer inte. Han brukar alltid vänta på mig, men han har ju varit så känslig nu. Så jag bara nej, nu drar vi. Och det gjorde vi. Så att här passar han tror jag. Och jag var tvungen liksom helt ta i tyglarna för att han kunde inte fortsätta så. Så tyvärr. Vinnare gjorde du på hästen du sitter på, Birta från Helgagården, med poängen 5,90. Stort grattis Lena till en andra plats och en första placering. På väg till ett bad. Här är livsfarligt så att man måste hålla koll på sina kroppar överallt. Jag kommer trilla. Jag har bara ballerinaskorna så att jag maler mig. Jag är på västen. Inte kul att trampa på ballerinaskorna. Här är bad. Badstället. Vill du ha hjälp med det här? Åh, så skönt! Är det kallt? Det här blir uppvärmd. Oj då. Oj jävlar vad jag har. Kolla. Min bränna. Den är. Ja. Ja men det är kanske. Jo, jag han har infunnit sig i hagen. Han ska komma till boxen sen. Klockan är 6:10. Och vi har fått upp tältet. Jag tror enligt regelboken, nej. Men det är uppe. Ni ska få en house tour i tältet. Vi har alltså ett vardagsrum och 2 sovrum. Det är 3 rum alltså. Vi har, här är så jäkla mål. Här är alltså då här man hänger. När man spelar jazzy och sånt i massa gräs. Här inne sover någon. Och här inne sover någon. Domarna gör. Linsan, naturvetenskapens moder. Här har vi Alicia. Anstränger sig och tränar eller testar. Jag jobbar på brännan. Jag jobbar på brännan. Malin står precis vägen. Jag har pumpat den där. Ja, Malin gjorde en insats. Snart färdig med den. Alicia, vill du inreda tältet? Ah! Ljus kan då ställas upp igen. Jag ska... gå all in och inreda snart. Mm. När vi är färdiga med detta så ska vi inreda Haves box. Sen får vi öka och äta. Mm. Så någon gång i morgon. Vi har tagit oss till Max. Alicia solbränna is real. Malin har ingen solbränna. Det är som ett plåster. Jag kommer inte nå av det. Min solbränna ser ut som att jag är skiten. Och den känns. Och den känns. Men vi får äta mat. Vi har tagit oss tillbaka till civilisationen. Det lilla här hänger.
Han har kompisar som också hänger. Nu ska vi fodra. Så han ska få lite mash, lite essential balancer och lite äpplemörd som jag har köpt. Och lite. Ska vi se om du har ätit höd du fick innan. Dagen gick bra. Jag har inte sammanfattat någonting alls. Vi ska se för startlistor och sånt här. Det kan vi visa. V5 han gick som det gick för att han var stel och han var spänd och jag tände sin dator till egen händning ding. Nu ska vi se här. Så att här är V5. De är i A-final. De är i B-final plus hon. Så att om en till stryker sig, då är vi redan i final. Men, eller två. God morgon kompisar. Klockan är 7 kanske. Och nu kände jag att nu var det för varmt i tält. Vad kan det vara? 20 grader kanske? Och 20 grader i tält är väldigt varmt. Och jag har bränt ju då nacken och armarna. Så jag måste ha på mig en långärmad tröja idag. Det ska vara 33 grader. Nej, jag ska försöka hitta så mycket skugga som möjligt idag. Sitta, jag är på väg för att fodra. God morgon! Hej! Hallå, har du sovit gott? Har du blivit utehäst? Mysigt. Där du blir här, så vanligt. Kolla här, vi är one of a kind. Där ligger höet. Vill han ha det? Nej. Jag är till och med blött för att det skulle bli lite gud. Så jag sparkar in det lite. Det kanske blir mindre läskigt. Är det mindre läskigt nu? Här kommer ett äpple. Nu är vi last man standing snart. Nu ska det mockas och sen så ska vi faktiskt lasta in här och åka vidare hem. Vi ska äta. Ja. 2 timmar bilkörning hem. Jag ska redigera den här videon och kom på att jag inte gjort något avslut. Jag har inte sett ridfilmerna än utan jag kommer se dem nu och gå igenom poäng och så. Men... det var jätteroligt att få komma iväg och få tävla. Det var länge som gjorde det. Kände lite såhär, nu är det lite jävla namnat. Nu måste han börja jobba igen. Att han har liksom gått och lullat runder nu i några veckor. Månader för att han har haft ont av sadeln. Men nu är det dags att jobba igen. Så att jag tror faktiskt inte jag ska göra så mycket längre avslut än så här. Utan ni har ju liksom hängt med på resan och har ju berättat i ridklippen och så. Så att jag säger faktiskt tack för att ni tittade på den här videon. Och nästa tävling blir den 20 juli. Hästamått i Helsingborg. Tack för att ni tittat. Hej då!